Vi pratar om ECB. Jag är lite nyfiken. Krisen i Italien, är det överdrivet eller är det? Vad skulle ni säga? Alltså, marknaden har ju inte brytt sig så mycket om det. Så i den meningen så är det ju inte överdrivet. Utan nu tycker jag att marknaden behandlar det ganska vettigt så. Jag tycker att det är lite överdrivet många gånger så som det beskrivs, ja. För makrofallet i Italien tycker jag nog ser ganska... Jag ska säga att det ser okej ut. Vi kan de långsiktiga problemen med strukturella utmaningar och alla de här sakerna. Men det är ett land med överskott i bytesbalansen. De har överskott i primärsaldot. De har låst in de här låga räntorna på sin stora statsskuld. Det har gjorts en del grejer som jag tror vi fortfarande väntar på att se resultatet av. Och jag är inte så... Jag tror att banksystemet är mer nyanserat också än vad rubrikerna säger emellanåt, ja. Är det fler lösningar vi väntar på eller vad kommer vi få se? Vad är det vi väntar på? Ja, min känsla är väl att marknaden på något sätt räknar med att den här regeln som säger att innan man ska gå in med offentliga medel så ska både aktieägare och ägare av obligationer ta smällen. Och Italien är ju speciellt för där har många hushåll sparat i bankobligationer. Det är ju inte så vanligt här kanske, men så att det skulle bli i princip politiskt omöjligt att följa de här reglerna. Och då finns det väl, det har vi lärt oss under den här krisen, att när det bränner till så justerar man reglerna lite grann. Det är kanske det marknaden tänker på. Det finns ju också en väldigt stor krisvana. Om vi hade fått den här italienska läget för 5 år sedan, då hade det nog varit mera fara och färde i marknadsögon. Men min känsla är att marknaden räknar med att det på något sätt kommer att via någon liten regeljustering eller något kryphål eller sådär, att det ska kunna gå och rekapitalisera de här bankerna med offentliga medel. Och det är ju nyckeln framåt för Italien. De har liksom banker som inte kan låna ut pengar, därmed kommer ekonomin inte igång. Så de måste ju städa ut alla de här dåliga lånen och få in friska pengar. Ja, precis. Men det är det som är grejen, tror jag. Det som jag väntar på, det är att de har ju en jättestock av dåliga lån. Så de i och för sig har tagit mycket reserveringar för. Men på något sätt så måste de bli av med dem där. De måste sälja dem, rensa balansräkningarna. Det är det som är grejen. Och innan dess så tror jag inte att det här... att vi kan andas ut. Å andra sidan tror jag inte heller att Italien trillar över de klippkant. Utan de har ju hankat sig fram med de här problemen länge. Det är inget som har dykt upp nu. Precis. Nej, och det är mer ett politiskt än ett ekonomiskt problem egentligen, tror jag. Hur man ska hantera det där och hur man ska hantera de här maktstrukturerna ute i landet i de här olika småbankerna och sådär.